Jag heter Fanny och jag är projektledare för Ung Dialog, ett arvsfondsfinansierat projekt som drivs av Riksförbundet Attention och vars syfte är att placerade barn och unga med NPF ska bli mer delaktiga och få en ökad livskvalitet under och efter en placering i familjehem, HVB-hem eller SIS-institution. Vi i Ung Dialog har tagit fram en utbildning som ska ge dig ökad kunskap i mötet med placerade barn och unga med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, även förkortat NPF. De vanligaste diagnoserna inom NPF är ADHD och autism, men även Tourettes och språkstörning ingår. I filmerna medverkar Anneli Karlsson och Jenny Linde och där ger de er en teoretisk kunskap och praktiska verktyg. Utbildningen består av flertal kortare filmer och en studieguide och bygger på de behov som vi har sett i vår rapport Var ska jag hamna? Där vi har samlat in 100 röster från placerade barn och unga med NPF, men även den kunskap som är sammanfattad i Anneli och Jennys bok När samhället är förälder, om stöd och pedagogik i arbetet med placerade barn. Ni bör se filmerna i kronologisk ordning. Det kommer ge er en gemensam kunskapsbas kring hur ni möter dessa barn och unga. Kanske avsätter ni en stund för detta varje vecka. Eller så jobbar ni med flera filmer under ett längre APT. Tack för att ni tittar!